så blir det rätt mycket björk. Så därför tar man ju och sparar de här, när man hugger björk så faller det ner såna här saplings ibland. Sådana som du sa var... Nu har du sprungit iväg med. Ja. Ja. Sådana här birch saplings, de kan man plantera igen. Mm. Plupp. Nej. Fan, fel. Plupp. Så växer upp nya björkar. Hur lång tid tar det? Det kan ta ett tag. Så vi tar och hugger ner alla björkar vi ser här. Ja. Och sen skapar vi en liten björkodling. Mm. Gud, han har på sig solglasögon, den här haren. Ser du det, eller? Nej, du kan inte se vad jag ser. Men jag ser en hare med solglasögon. Okay, jag han gömmer sig bakom en blomma, ser du det? Jag ser. Han har solglasögon på sig. Han tittar på det. Ja. Nej, han tittar på mig. It's a cool rabbit. Cool rabbit. Ja, cool kör rabbit. Vi. Ja, jag har kört hela tiden. Det är du som tittar på kaniner. Sen va? Det är du som sitter och tittar på kaniner. Okej. Björk sa vi. Spruce och björk. Hur ser det ut? Det blir mörkt och ljust. Ja, det skulle kunna funka också. Vi kan göra kanske olika lager, eller? Mm, så det blir som Tetris. Ett Tetris-hus skulle kunna funka. Ett Tetris-hus. Det hade varit lite... Det var ganska coolt faktiskt. Kan tappa någonstans med de här. Åh, Ben & Jerry's, ja. Det är min favoritklass också. Åh, finns det? Har vi det hemma? Nej, det har vi inte. Vi har bandlyst Ben & Jerry's för det, vi äter för mycket Ben & Jerry's. Eller ja, jag åt väldigt mycket det tag. It's bandlyst. Banished. Är det du som har satt ut torchen här eller? Ja, det är för att det inte ska... Det kanske inte fanns så himla mycket björk här på det här placet. Och, jo då, det finns björk här. Det gör det. Ja, ja. Nu ska vi se här. Ja, okej. Så himla mycket björk fanns det i och för sig inte. Går du och sätta... Går du och sätter ut björk nu, eller? Nej, det gör jag inte. Nej, okej. Jag tänkte vi skulle göra en liten björk... ett ställe där vi sätter alla björksäplings. Ja. Så att de kan växa upp någon annanstans. Det var en swag rabbit. Jag tror inte jag har fått några björksäplings än. Björk? Är det hon från Island, eller? Björk. Hon har gjort någon känd låt, visst har hon det? Björk. Hon gjorde väl en låt åt en Hollywoodfilm, eller något det? Var det inte... Nej, nu tänker jag på fel. Jag tänker på skådisen Björk, kanske. Men då finns nej, det heter hon inte Björk. Eller vad fan heter hon där? Eva Björk. Nej, okej. Du, det finns ett äpple här ifall du vill ha. Tack. Ska jag plocka upp det åt dig? Tack. Ska jag plocka upp det åt dig? Nej, jag springer! Här, där. Hoppa på det. Äppelmos. Blev det? Nej. Nein. Men jag har äppelmos i mig. Nein. Du kan göra... Oh, vet du vad du kan göra för mig vegetariskt? Du kan göra... Nej, är vi mot samma träd? Ja. Aha, jag var först. Nej, då slog du mig. Man kan göra svampstuvning. Kan man det? Mm-hmm. Då behöver vi två sorters svamp. Du, nu börjar det bli mörkt. Ja. Åh, oh, titta på den solnedgången. Älskling, du högg, seriöst, du högg ett träd, ett block. Och sen slutar du. Okej. Okay. Jag håller på att hugga där för fan. Ja, jag hugger också. Jag hugga. Det börjar eka för mig när du skriker till. Ja, jo, men det är då det är, för att då hör du genom min mic. Sen skriker jag så högt så då hörs det genom hennes mic. Alltså hörs det genom dubbla mickar. Okej. Okay. Hej Elias, jag spelar med min flickvän / sambo. Yes. Döda får. Nej, men vi har redan fått ull av Figgen. Figgen har dödat får så vi slipper. Det ligger här i kistan. Han är en riktig vän, Figgen. En riktig karakar. Som dödar får för oss. Yes. Bygg under vattnet. Nej, men alltså, ni måste förstå det att det här är första gången Karo spelar på PC, så vi kan inte göra sån här advanced shit som att gå ner och bygga under vatten och sånt, så det krävs att man vet hur mekaniken funkar. Ja, jag kan inte det tyvärr, hörni. Nej, det blev en korv istället. Det blir ingenting. Det blir en skjorta. En skjorta. Det känns som att det inte blir någonting för dig och mig, för vi springer ju bara omkring och käkar äpplen. En timme senare, blev det någonting? Nej, det har inte blivit någonting. Torch och spada i all ära. Ta
ett nu block. Nu har jag jättemånga. Okej, ta ett block på varje sida står det. De vill att vi ska bygga med... Nej, skit i det. Gör inte. Ja, men vi kan väl ta allt material vi har så blir det ett blandhus. Det här går bli så jävla skänkas. Okej. Okay. Men okej, okay, jo, men vi... Nej, men då gör vi ett fint vitt hus. Okej, ett fint, så kan vi göra vitt hus. Ja, men om vi gör ett björkhus så kan vi göra... Så kan vi göra typ kanske en bastu i en annan färg. Ja, i sten. Stone bastu. Stone. Okej, okay, om vi tar och gräver bort lite här nu då. Har du fortfarande spaden kvar? Jag har flera spadar kvar. Stone shovel och stone shovel. Nu gräver du iron shovel. Nu gräver du där du vill ha ditt golv. Nej, vad gör du, Östling? Ett golv kommer se ut så här. Nu kommer det, där kommer det se ut så här ifall du gräver det på ett golv. Okej. Okay. Ja, men jag tycker, finns det mattor då? Annars kanske det ja, jo, men det finns mattor. Ah, okay. Så vi ska... Hur stort ska det vara? Nej, det får du bestämma. Men vad tycker du? Du som kan, jag kan ju inte riktigt. Ja, alltså det här har ju inte riktigt med kunskap att göra. Alltså jag menar hur stort innan det blir svårt liksom. Och... Nej, alltså det... Gör ska så... det vara fyrkantigt eller ska vi ha någon form på det? Det vi kan ha form på det om du vill det. Så det ska ju få plats, det ska om man säger så här, det som i minska eller vi ska åtminstone få plats med två sängar eftersom vi båda ska sova. Mm. Två sängar är två block så här, plupp, plupp, det är en säng. Sen ska vi få plats med en ugn, minst en ugn. Mm. Minst en work table. Och och min katt heter Whippet. Okej. Nej, gör det. Och sen ska vi få plats med minst en kista, eller en dubbelkista. Så du har ingen aning om hur stora de sakerna är, men... Det var inget bra förslag. Bygg ett golv så stort som du känner att du vill ha ett golv bara, så fixar, sätter ut lite björksäpning sen. Fel igen. Oj, här hoppar det någonting. Nej, här var det en björk. Nice. Kaniner. Stone shovel. Stone shovel. Jag kan tänka mig lite större hus då. Då tycker jag att du bygger ett större hus. Nu gick som in, nu gick den sönder. Okay. Men här vet jag inte vad som har hänt. Ja, det är du som har lagt golv. Jag har lagt två golv. Två stycken plank. Kommer du ihåg någon av de första streamsen jag såg dig på? Då ville inte Karo visa sig i camen. Men nu sitter hon i min egen cam. Älskar alla dina streams. Tack så mycket, Potmus. Jag gjorde en tummen upp! Jag såg inte. Ja, just det, du ser mig. Men ska jag lägga golv också? Ja, har du nu björk? Gör jag golv. Men alltså, golv, du planker. Ja, men nu, hur vet jag? Jag tycker mina planker är mörkare färg. Nej, men du måste lägga in de vita. Har du inga björkwoods? Ja, men vi kan, om det inte finns så mycket björkwoods så kanske vi inte ska lägga det som flow. Jo, men du gör planker av björkwoodsen. Ja, men jag trodde vi skulle göra huset av björkwoodsen. Ja, men vi kan göra det av både och. Men tror du det finns så mycket björk då? Ja, vi kan odla. Jag odlar. Jag sätter ut lite saker nu. Tre år senare bara, tror du det finns så mycket björk? Nej, men så lång tid tar det inte. vi skulle kunna ha en... Sen skulle vi kunna göra en liten trädgård tänkte jag säga. Men vi kunde sätta typ upp ett litet staket och ha lite kaniner, lite grisar och lite får och göra en sorts farm typ. Farming place. Oj. Du som gillar djur. Ja. Vi stänger in dem. vi måste stänga in dem i lite i alla fall. Vi måste stänga in dem lite i ett litet staket eller ett stort i en stor hage kanske så att de inte springer bort. Okej. Okay. Alltså nu har jag plockat på en massa blommor. Ja, men du tycker ju om blommor. Du kan sätta ut blommorna i, om du vill också. Jag kommer tillbaka och du har inte gjort en enda björkplanka. Jo, du kolla här. Kolla nu. Titta här. Ja, bra. Sätt ut dem som ett golv. Very good. Very good indeed. Vill du ha ett helt fyrkantigt hus eller vill du ha... Nej, jag vill ha ett roligt hus. Vi skulle ha gjort ett runt hus. Vill du ha ett runt hus? Ja, det hade varit roligt. Ja. Då bygger vi ett runt hus. Ett typ som ett torn eller vadå? Ja, det kan vi göra. Då kan du bara... Eller bara ett runt hus. Det är som ett runt hus. Men om man, som en svamp, eller? Men om du bygger ett runt hus. Okej. Du vill ha som en dome, eller? Som i den serien. The Dome. The Dome? The Dome.
Okej. Det vi har aktiva moderatorer i chatten i alla fall, säger jag. Är det så? Ja, visst. Det bannas folk kors och tvärs. Nej! Ja, men det är bra. Men är folk arga, eller? Nej, det var att de skriver lite för mycket, kanske. Typ som den här som skriver snälla byt spel, kan ni byta spel, byt spel, kan ni byta spel. Nej, men vi spelar Minecraft idag. Ja, precis. Vi spelar Minecraft idag. Så nej blir det på den frågan. Vi byter inte spel idag. Och eventuellt en ban ifall du håller på att fortsätta. Ett spel i taget. Yes. Så mycket annars. Oj, nu ställer jag någonting framför mig. Det blir bra. Det kan vi ha golvet. Nej, det kan vi inte. Vill du ha ett L-format hus eller vill du ha ett... Men jag vill ha ett runt hus. Ett runt hus. Det var det vi kom överens om. Okej. Okay. Det är svårt att göra jätterunda saker i Minecraft, men vi kan göra så gott vi kan. Ja. Mm. Så om du ser att jag... Okej, okay, men ska vi inte göra ett runt hus då? Jo, vi gör ett runt hus. Hur ska vi göra det då, om det inte går att göra ett runt hus? Det går att göra... Ser du som jag har byggt här? Mm. Om flytta på det. Det går ju att runda till hörnen liksom. Mm. Så att det blir lite halvrunt. Mm. De där kaninerna är coola alltså. Ja, där har du en Enderman. Ser du han långa, långa, långa där? Där han ja. Ja. Du ska inte titta på han. Nä. För då stirrar han tillbaka och så blir han arg på dig. Okej. Okay. Varför blir han arg? Ja, det är för han funkar så. Det är liksom så han funkar. Och så är han känslig för vatten. Han tycker inte om vatten heller. Alltså. Ser du att jag lägger golv eller? Ja, det är awesome. Golvläggarens AB. Space James. Frågan är ju... Space James. Nej! Det gör inget, Karo. Du kan bara ta bort den och lägga lite ny. Fast nu vet jag inte om det blir runt längre. Nu blir det nästan fyrkantigt åt andra hållet. Vi tar bort dem här. Fast det blir det ju inte. Det blir ju... Nej, men så blir det ju bra. Tror du det? Ja! Och så två till. Och så gör du... Fast då blir det ju fyrkantigt, fast åt andra. Då blir det diagonalt fyrkantigt. Nej, det blir det ju inte. Det blir ju som en stjärna mer. Okej, ja, då får vi se. Vill du ha ett stjärnhus istället då? Men jag tror det blir bra. Ja. Du menar så här? Att det är... En i mitten där också. Ja. Ja, om du kollar nu så ja. Ser du... Ja, om du står här nu och kollar. Står här och kollar. Ser du att det blir ett fyrkantigt hus fast åt andra hållet? Nej. Ja, men, jo, men kolla här nu. Här, ett streck fram, streck sidan, streck ner och streck under. Det blir ett fyrkantigt. Om du står här så är det fyrkantigt fast diagonalt. Om du står så här så är det som en diamant typ. Akta, nu tittar han på mig! Vem? Han, den långa killen. Jaha, men det är nog ingen fara. Nej, men jag tycker det blev coolt. Så det är så här du vill ha det? Mm. Nice. Vill du ha till exempel såna här i hörnarna? Man kanske kan ha längre på där du satte ut de där blockerna nu. Längre? Och så sätter man dem på det gröna istället så att man får, eller kanske jävligt mycket. Nej, men förstår du menar att du sätter det runt omkring istället? Ja, det här blir det derpigaste huset jag har varit med om. Men vi kör. Kolla, jag tänker så här. Ja. Watch out for noobs kommer tillbaka igen. De dingar snart 20 000, de har bara tagit jullov. Så var inte så orolig för deras skull, de kommer tillbaka. Kan man inte göra så här liksom? Jo, så kan vi göra. Ska du bara vara två där? Eller ska du vara, eller vill Nej, du ha jag hade inga fler. Om du vill ha en... Om du backar lite. Jag hade gjort så. Golv alla valla. Så? Mm. Vill du ha det så? Ja. Runda hörn. Ja, men det blir ju det. Mm, okej. Okay. Då kör vi på det. Jag har aldrig gjort ett sånt här hus förut faktiskt. Så det, någon gång ska vara den första. It's a star house. It's a star house. Som en sjöstjärna. Som en sjöstjärna. Sjöstjärna. It's a sea star. Yes. Yes. Och nu då? Jag antar att du vill ha, att de vill ha, ska ha öppen bit. Vad ska jag göra med alla de här birchwood planks?